Jag kommer att berätta för er om hur vi tänker oss att framtidens kärnenergisystem kommer att se ut. Men för att vi ska förstå hur det skiljer sig från det kärnenergisystem som vi har idag så kommer jag först att ge er en överblick av dagens kärnenergisystem. Till att börja med så är de reaktorer som vi använder idag så kallade termiska kärnreaktorer. Det betyder att neutronerna i reaktorn bromsas upp tills de blir termiska. Och det händer i en så kallad moderator. Det som händer är att neutronen studsar mot atomkärnorna i moderatorn och i varje kollision så förlorar den lite energi för att till slut bli en termisk neutron där den har en rörelseenergi som är jämförbar med den termiska energin hos atomkärnorna i moderatorn. Så efter moderering är neutronerna termiska och reaktorer med moderering kallas för termiska reaktorer. Och när en tung atomkärna i en kärnreaktor träffas av en neutron så kan två olika saker hända. Antingen kan den fissionera, det vill säga dela sönder i två fissionsprodukter och släppa ifrån sig några nya neutroner. Eller så kan den absorbera neutronen och konverteras till en annan atomkärna. Och här kommer vi att göra en viktig distinktion mellan fissila och fertila atomkärnor. En atomkärna kallas för fissil om en termisk neutron har hög sannolikhet att orsaka fission. Den kan också kallas fertil om den konverteras till just en fissil atomkärna när den fångar in en neutron. Sen finns det andra atomkärnor som blir till andra saker, men de har inget speciellt namn i det här sammanhanget. Så vad händer då i en termisk kärnreaktor? Jo, en snabb neutron som kommer från en tidigare fission eller från en neutronkälla om det är precis i början av uppstarten av reaktorn. Den hamnar i vattnet där den modereras och blir till en termisk neutron. Och sen kan den träffa till exempel en kärna av uran-235 som då är fissilt. Så när en fissil atomkärna träffas av en termisk neutron så fissionerar den i de flesta fall. Och det bildas fissionsfragment och snabba neutroner. Som i sin tur kan modereras i vattnet. En annan sak som kan hända är att en neutron träffar en kärna av uran-238. Och då konverteras uran-238 till plutonium-239. Uran-238 är som sagt en fertil isotop och plutonium-239 är en fissil isotop. Så när den träffas av en termisk neutron, då fissionerar den och bildar fissionsfragment, nya neutroner. Så dagens bränslecykel börjar med att vi gräver upp det här uranet ur jorden. I det som kallas gruvdrift. Och när uranet kommer upp i jorden så har det en halt på ungefär 0,7% uran-235, det här fissila uranet. Resten är uran-238. I gruvdriften så får vi också en hel del rester, det är slaggprodukter, det är kemikalier som används för att locka ut uranet ur berggrunden och annat. Men uranet som vi plockar upp det konverteras till en kemisk form som kallas för uranhexafluorid. Sen anrikas det, vilket betyder att man plockar bort väldigt mycket av det uran-238 som man har grävt upp för att öka andelen uran-235 i det som man har kvar. Man ökar andelen uran-235 till ungefär 3-5%. Och sen kan det användas i bränsletillverkning. Bränslet består av urandioxid, som är en annan kemisk form av uran. Sen stoppar vi in bränslet i termiska reaktorer. Och när de har kommit ut ur de termiska reaktorerna, när de är färdiganvända, så hamnar de i mellanlager. Från det här mellanlagret är det sen tänkt att vi ska plocka allt använt kärnbränsle och stoppa ner det i ett slutförvar. Och i slutförvaret där hamnar både fissionsprodukterna och det andra som vi kallar för aktinider. Vilket är delvis uran som varken har fissionerat eller konverterats. Det är plutoniumet som har bildats från uran-238. Och så är det också en del ännu tyngre grundämnen som jag kommer att prata mer om senare. Men det är ju lite synd att stoppa ner allt det här i slutförvaret. Plutonium till exempel, det är ju faktiskt ett grundämne som funkar väldigt bra som kärnbränsle. Därför har man delvis slutit den här bränslecykeln, det vill säga gjort den mer till vad man skulle kunna kalla en cykel. Genom att ta bränslet från mellanlaget och inte stoppa det i slutförvaret. Utan istället använda sig av en process som vi kallar för upparbetning. När vi upparbetar kärnbränslet så plockar vi ut plutoniumet. Och även utarmat uran. Alltså det uran som redan har varit inne i reaktorn och blivit lite fattigare på uran-235. Då tar man det här plutoniumet, man tar uran och man tar utarmat uran som är en rest från anrikningsprocessen. Och tillverkar det som kallas för MOX-bränsle. MOX står för mixed oxides, alltså blandade oxider av plutoniumdioxid och urandioxid.
Men allting kan ju inte användas då, utan det är fortfarande saker som blir över. Det kapslas in och ska hamna i slutförvaret. Och då blir det fissionsprodukterna plus aktiniderna minus uran och plutonium. Men den här kärnbränslecykeln har ett par problem. Och ett av dem är kärnvapen. Det finns nämligen ett par punkter i den här bränslecykeln som är känsliga för just kärnvapenspridning. Anrikningen till att börja med. Anrikningsanläggningen kan användas till att anrika uran upp till en 3-5% som är lämpligt för bränsletillverkningen. Men den kan också fortsätta att användas tills man har en anrikning på kanske 95-99% uran-235. Och då har man ett material som är väldigt användbart för kärnvapen. Vi har också den här rena strömmen av plutonium som kommer från upparbetningen. Plutonium kan också användas i kärnvapen. Ett annat problem med den här kärnbränslecykeln är ju hur vi använder urantillgångarna. Som jag sa så består natururanet som vi gräver upp till 99,3% av uran-238 som inte är fissilt i lättvattenreaktorer. Dels slänger vi bort en väldig massa i anrikningsprocessen och dels så är det väldigt mycket som aldrig hinner konverteras till plutonium-239 och fissionera. Så de kända urantillgångarna skulle inte räcka länge ifall vi skalade upp kärnkraften för att verkligen förse världen med en stor del av den energi den behöver. Vi skulle också behöva väldigt stor anrikningskapacitet och dessutom har vi de här miljöproblemen med gruvdriften. Så den här slösaktiga användningen av urantillgångar är ett problem med dagens bränslecykel. Det tredje problemet kommer jag att prata mer om och det är det radioaktiva avfallet. Där kan vi prata om två huvudsakliga kategorier av radioisotoper, det vill säga radioaktiva isotoper. Dels är det fissionsprodukterna som vi pratat om tidigare, som bildas vid fissionen. De har en kort halveringstid, så de är kraftigt radioaktiva, men de är å andra sidan kortlivade och är borta redan efter några hundra år. Sen har vi de här aktiniderna, uran, plutonium, americium och curium som är ännu tyngre grundämnen. De har en längre halveringstid, vilket betyder att de är mindre radioaktiva, men de är väldigt långlivade. Och det är de som kräver att vi lagrar kärnavfall i minst 100 000 år. Så för att titta lite på hur vi bygger upp de här radioisotoperna i reaktorn så visar jag här ett periodiskt system. Och där ser vi att syre, O, är markerat och uran, U. Och det är för att det är de två grundämnena vi har i reaktorn från början när vi lastar. Sen ser vi att så fort vi lastar in det här i reaktorn så börjar det bildas nya grundämnen. Dels har vi de blåa grundämnena. Ni kanske ser att tiden räknas upp här. Redan efter 10, 12, 13 dagar så har vi ett mångstort antal fissionsprodukter. Och vi har också börjat få en hel del aktinider längst ner. Som är det här uran, neptunium, plutonium, americium och curium. Det bildas också några isotoper som är lite lättare än uran. Det är thorium och protactinium som bildas när neutroner slår loss flera neutroner ur kärnan så att det bildas en lättare kärna. Och när det har gått 5 år sedan vi laddade det här i kärnreaktorn så har vi, som ni ser, ganska höga koncentrationer, det vill säga mörkblå färg av alla fissionsprodukter. Och vi har ett ganska stort antal aktinider. Det har också bildats en del kol och kväve, helium och väte. När vi sedan plockar ut det här i kärnreaktorn så visar vi här i detta periodiska system vilken radioaktivitet som varje ämne har. Det vill säga de mörkt blå och röda har hög radioaktivitet och de ljusare färgerna har lägre radioaktivitet. Så när vi sen plockar ut det ur kärnreaktorn och sakerna börjar sönderfalla så ser vi hur de fissionsprodukterna försvinner ganska fort. Däremot så ser vi att vi har fortfarande efter 10-tal år ganska mycket aktinider kvar. När det har gått en 100 år så har vi ett fåtal fissionsprodukter kvar men fortfarande ungefär samma aktivitet på aktiniderna. Och här efter flera hundra år så är det i stort sett 4 stycken viktiga fissionsprodukter som vi har kvar. Cesium, zirkonium, teknetium. Och 1000 år efter utlastningen så är det i stort sett bara aktiniderna som finns kvar och har en betydelsefull radioaktivitet. Om vi tittar på det här på ett annat sätt, i ett diagram där vi har radiotoxicitet på ena axeln och tid på den andra axeln, så ser vi att radiotoxiciteten, som alltså betyder hur giftigt någonting är per ton använt kärnbränsle, domineras i början av fissionsprodukterna,
Men ganska fort, efter bara något hundratal år, så tar aktiniderna över och är den mest betydelsefulla delen av radioaktiviteten. Så om jag visar den totala mängden radioaktivitet så är den i stort sett under hela tidsperioden mest beroende av aktiniderna. Så det är de som är de mest problematiska. Och för att sammanfatta den här föreläsningen så har dagens kärnkraft positiva drag, men det finns tre stycken problem med den. Det första är att delar av kärnbränslecykeln utgör en risk för kärnvapenspridning. Uranresurserna utnyttjas inte särskilt effektivt och det tredje är att radioaktivt avfall bildas som måste förvaras länge och säkert. Och då har man försökt att tänka sig en lösning på de här problemen. Ett nytt kärnenergisystem, och det kallar man för fjärde generationens kärnkraftssystem, och det kommer jag att prata mer om i nästa föreläsning.